osäkert läge, och det har väl kanske varit sen pandemin, och sen pandemin på pandemin kom kriget, och vi har fått inflation och räntorna går upp och så vidare. Men det har ju varit en turbulent fas under 3-4 år. Och jag tycker väl, igen, man tittar på den verklighet som vi jobbar i när vi är ute i bolagen, så ser det ju bättre ut än de rubriker man läser i tidningarna. Så att bolagen går ju fortfarande bra. Många bolag i alla fall, fastighetssektorn undantagen kanske. Och när jag tittar in på 23 så ser det ut som de flesta bolag, nästan alla bolag i vår portfölj, kommer göra ett bättre resultat. Kommer växa bättre och ha ett bättre resultat under 23 än 22. Så att det ser rätt bra ut, men det är klart att det är en del osäkerheter, och centralbankerna vet man inte riktigt vad de hittar på. De som sitter nu i ledande ställning i de olika centralbankerna har ju faktiskt ingen erfarenhet att bekämpa inflation. Risken som jag tror och jag känner lite grann, det är väl att man går för aggressivt fram. Och jag tror väl, om vi tar Sverige som exempel, att, och där håller jag kanske med LO-ekonomerna lite grann, att jag tror att den här nivån, de här räntorna man har gjort nu, det räcker nog för att bekämpa inflationen. Sen kommer det ta kanske hela året då innan man är tillbaka på en nivå som man är komfortabel med. Mm. Men så ser du en risk att Riksbanken, för man har ju varit tydlig med att man inte är färdig med den tidningen, ser du en risk att man jag ser en risk att man går för aggressivt fram. För det är så, höjer man räntorna nu så är det så, man ser inte effekterna momentant, utan det tar ett tag. Det måste jobba sig igenom företag och konsumenter. Så att jag tror ändå det är en rätt stor höjning som har skett om man tittar på fastighetslån till exempel. Man kanske betalar 1,5% och nu är man kanske uppe på 4,5-5%, och det är rätt mycket med tanke på hur stora lånen är för de flesta. Och du får lägga på också den elkris som har varit och de stora elräkningar som kommit till hushållen. Så jag tror att du har en dämpning, och i tillägg då så har de här effekterna som förde in inflationen i början, fraktpriser, commoditypriser och gaspriserna då. Och de är tillbaka till nivåer som vi hade innan kriget eller innan pandemin. Så att Riksbanken skulle fortsätta höja, menar du, egentligen inte skulle påverka inflationen? Nej, det behövs inte. Jag tror att det som har skett nu är egentligen att inflationen har nog, det underliggande trycket har nog dragits tillbaka till ursprungsnivåer. Så jag tror att man har lite is i magen och väntar lite grann, så kommer vi lösa det här. Att inflationen egentligen var lite mer temporär och övergående? Jag tror att inflationen i Europa är nog, som centralbankerna pratade om i början, temporär. Men när jag pratar med bolag och jag pratar med USA så är situationen annorlunda. Där har ett kraftigt efterfrågetryck, och arbetslösheten är 3-3,5%. Där har ett tuffare dilemma, för där måste du nog kyla av ordentligt för att få grepp om löneökningarna. Så jag tror att situationen i USA och Europa är lite annorlunda. Mm. Tänk, jag ska hålla fast lite vid Riksbanken. Erik Thedéen var ju också inne på att att man ska stärka kronan nu. Ser du att Riksbanken kan göra något för vår svaga valuta? Nej, det är en svag valuta. Jag tror jag kallar det en skitvaluta i början på året här. Och det står jag nog fast vid. Men problemet Erik har där, det är att den här frågan är inte riktigt, han har inte riktigt kontroll över den här frågan. För det som har hänt i valutamarknaden är att det har varit en enorm strukturförändring i valutamarknaden. Innan euron så hade vi drachmer, pesetas, lire, marka, gilden, alla möjliga valutor. Euron ledde till att det blev två dominanta världsvalutor, US-dollarn och euron, och kronan blev en av väldigt få udda småvalutor. Och problemet med kronan har det att en investerare vill inte äga kronor, utan köper de en svensk tillgång så hedgar de bort kronrisken, för de är inte komfortabla med det. Det är ett litet land och de vet inte riktigt vad det är för någonting. Så utländska investerare vill inte ha kronrisk, och jag tror inte. Så det spelar ingen riktig roll om man höjer räntan och tror att man ska stärka kronan den vägen, utan det finns en strukturell underefterfrågan på kronan som har att göra med att det är en väldigt liten valuta jämfört med de två stora. Mm.
Jag tänker att vi ska gå in mer på börsen. Vi har ju haft en positiv börsutveckling hittills i år. 2020, då gällde det att ha en digital affärsmodell, om vi ska se lite på vart vi kommer ifrån. 2021 var det pricing power som var liksom utslagsgivande. 2022 var det lite mer old school kassaflöde och skuldsättning och avkastning på sysselsatt kapital. Vad kommer skilja vinnare och förlorare på börsen i år? Jag tror att det vi är inne i nu, vi har gått från det här, jag kallar digitala modellen, jag kallar mig att det var fantasier och drömmar i början av 2020 under pandemin. Och fick de här löjliga techvärderingarna överallt. Vi är på väg in i kassaflöden och det är ju riktiga investeringar. Man köper ju, investeringar är att köpa kassaflöden. Så att trenden mot att köpa kassaflöden fortsätter. Så vi går in i en riktig investerarmarknad. Och i den här marknaden så kommer de här breda svepen att man ska köpa vissa branscher eller vissa sektorer eller vissa teman och så vidare. Det blir mindre intressant och nu ska man hitta bolag som sköter sig väl i den här miljön. Som är duktiga på att hantera inflation med prisökningar. Och jag tror produktivitet kommer komma tillbaka. Det är någonting som har nästan varit negligerat under den här nollränte, nollinflationsmiljön som jag har varit inne i. Så jag tror bolag som sköter butik effektivt och bra, de ska man köpa. Men det är mer prickskytte mot individuella företag än de här breda svepen. Mm. Så att vi kommer in i en riktig investerarmarknad där skickliga aktiva förvaltare kommer göra skillnad. Mm. Men kan du definiera produktivitet? Vad menar du? Nej, det är att du ökar produktivitet, det vill säga du sänker kostnaden för en given intäktsnivå. Mm. Men jag vet att du har ju sett mycket bubblor i systemet när pengar har varit gratis. Ser du att de bubblorna bara har börjat pysa eller ser du att de faktiskt är borta där? Jag har ju erfarenhet. Jag investerade ju under den här dotcom-bubblan där de flesta i det i huset inte var med, tror jag. Nej, och, inte som investerare i alla fall. Och den bubblan skilde sig lite grann från den här bubblan. För den blåstes upp under kort tid, under ett år. Och sen blåstes den ut med 100% under ett halvår. Den här bubblan har blåst upp under 5-6-7 år. Och den börjar pysa ut, men jag skulle säga att den har pyst 60% ungefär. Så jag har fortfarande en del bubblor att ta ut. Jag tycker Tesla till exempel, jag brukar alltid titta på Tesla och Bitcoin. Och Tesla är fortfarande värt mer än alla andra bilbolag tillsammans. Och Bitcoin fortfarande obegripliga 24 000 eller 23 000, vad är det för någonting? Och det är en ren sån här bubbelprodukt. Och, så att vi har en del jobb att göra innan bubblan är helt färdig. Men bubblan leder till, som det gjorde under dotcom-bubblan också, att det är kassaflöden och det är riktiga investeringar som krävs för att tjäna pengar efteråt.